Vi laddar här inför matchen med VM-besättning naturligtvis. På kommentators position så finns Robert Pärlskog och Hans Backe. Ja, här sitter vi fulla av förväntningar och ser fram emot matchen mellan 94-hjältarna och vårat kändislag All Stars. Och ni ska veta det att när det gäller All Stars så är inte det kattskit, utan det finns en hel del fin fotbollsadel också där. Bland annat guldbollen-vinnaren Per Zetterberg som har inte mindre än 9 mästerskapstitlar. 6 i Belgien och 3 Hasse, i ditt nya hemland, nämligen Grekland. Här har vi också laguppställningen. All Stars kommer att starta med Fedel i målet med en fyrbackslinje bestående av Thomas Hansson, skådespelare, Gary Sundgren, AIK-are, Per Pedda Erneroth, musiker, Niklas Anger, hockeyspelare. Till höger på mittfältet Patrik Ekvall, presentation överflödig, Per Zetterberg alltså på mitten tillsammans med skådespelaren Matti Berenet. Och till vänster, Hasse Backe, Bojan Djordjic, som startade sin karriär i Manchester United och som nu spelar i Plymouth. Fortfarande talangfull kan man säga. Hade en period i Röda Stjärnan, Belgrad, spelar nu Championship. Talangfull spelare, tekniskt bra. Johnny Brottom, Johnny Ekström på topp tillsammans med idol Ola Svensson. Johnny Ekström, 47 landskamper, 13 mål. Ett av målen minns du särskilt väl. Ja, framförallt 89, kvalet, Polen borta. Då visade han verkligen att han var Johnny Brottom, där han från mittlinjen drog igenom Polens försvar och avgjorde matchen. Och här är då lagen på väg in. All Stars i blått. Bronshjältarna från 94. Var står de 12 år senare? Vi kommer att få se ett ordinarie 94-lag. Enda ändringen från en ordinarie startuppställning är att Pontus Kåmark, vår expert i TV4, går in på Roger Ljungs backplats. Annars är det helt ordinarie. Ja, det är fantastiskt att de 12 år senare i stort sett kan vara skadefria och friska och mönstra i stort sett ordinarie lag. Jag hoppas ju att det här nu All Star kan bjuda upp till match. Jag vågar inte tro det, men jag hoppas på det. Så här spelar 94-laget alltså med legendaren, 47-årige Thomas Ravelli i målet. En backlinje bestående av Rolle Nilsson, Patrik Andersson, Jocke Björklund och Pontus Kåmark. På mittfältet, ljudmusik, Thomas Brolin, Stefan Schwarz, Jonas Tern, Claes Ingesson. Och på topp, Kenneth Andersson och Martin Dahlin. Och vi undrar ju fortfarande hur det hade gått i den där semifinalen mot Brasilien om vi fått behålla inne mittfältet intakt. Ja, det blev ju både skador och avstängningar som orsakade problem, och det blev väl ingen direkt så där höjdarmatch den avgörande matchen mot Brasilien. Men bronsmatchen desto bättre. Desto bättre, och 4-0 vinst och en Henrik Larsson i toppform. Du tronar på
Det var stämningsfullt och imponerande också med ett nästan fullsatt Stockholms stad. Ja, jag är ytterligt imponerad. Jag hade tippat på 4-5 tusen max, men det, jag ska inte säga att det är slutsålt, men det är inte långt ifrån. En fin inramning och efter den så kallade våren får vi i solskenet också se superkändisen Fredrik Ljungberg. Han är ju inte så ofta synlig med landslaget, men nu såg vi honom där. Han lyckas få in i bild här, alltså det är till mångas jubel. Även Zlatan kommer in i bild och Henke också. Henrik Larsson som ju var med i truppen 94 i USA. Tillsammans med Teddy också, Teddy, ja, det är riktigt. Magnus Hedman var med i truppen också. Men han finns på bänken här för All Stars. Vi tar och passar vidare i programmet till Tobias. Står där nere på inneplanen tillsammans med förbundskaptenen från 94, Tommy Svensson. Hur nostalgisk är en sån här kväll för dig? Ja, faktiskt riktigt nostalgisk de här dagarna vi har varit samlade här. Det känns nästan som om det var en riktig landskamp. Ett härligt gäng. Och tiden sedan 94 har ju gått väldigt snabbt. Det känns nästan som igår. Hur är de taktiska riktlinjerna? Har ni några? Ja, de är som vanligt som det var förr i tiden. Kunnandet finns kvar, tekniken finns kvar, snabbheten finns inte riktigt kvar. Men jag tror det blir rätt roligt och de går in för det någorlunda hyggligt tycker jag. Vem är mest vältränad i laget? Ja, det är några stycken. Rolle Nilsson är nog nummer ett. Okej, bra. Tack så mycket. Lämna tillbaka till Robban och Hasse. En samling på mittplanen för kändislaget i tröja nummer 20 också Per Zetterberg. 30 A-landskamper blev det. Det borde kanske ha blivit fler, men han hade lite otur med tajmingen. Han var ju knäskadad till VM 94 till exempel. Ja, bland annat till 94, och det är klart att med den meritlistan den mannen har så är han ju en av Sveriges genom tiderna mest framgångsrika med antal mästerskap. Han hade ju sen lite problem, det fungerar ju inte riktigt med landslagen. Han kom tillbaka, spelsätt med mera, säkert van från Anderlecht att spela mycket markeringsfotboll och tvingas då gå över och försöka spela ett zonspel, och det fungerar inte riktigt för Zetterberg. Han kommer hit som nybakad belgisk mästare för sjätte gången alltså. Hur bra är han? Ja, jag tror i och med att han spelar i stort sett alla matcher i år i Anderlecht är det ju en topptrimmad Per Zetterberg. Ja, han är väl kanske den spelare då som får försöka bära upp det blå-vita laget mot bronshjältarna från 1994. Vi ser ju att han har fått sin önskeposition direkt som en offensiv mittfältare bakom forward. Det var den han ville ha i landslaget också, men som inte riktigt fungerade. Vi rekapitulerar lagen då. 94-laget, alltså Ravelli mål. En backlinje bestående av två, Roland Nilsson, tre Patrik Andersson, fyra Jocke Björklund, 14 Pontus Kåmark. Med bollen här till vänster, Claes Ingesson, nummer 8. Och in i mittfält, 9 Jonas Thern, 6 Stefan Schwarz och till höger 11 Thomas Brolin. Framåt Kenneth Andersson, 19, 10 Martin Dahlin. Och Martin Ingvarsson, allsvensk domare, blåser i sin pipa för första gången. Thomas Hansson blir fälld tillbaks på sin gamla hemmabana i Djurgården för många, många år sedan. Hansson tar själv hand om frisparken. Ja, de flesta i kändislaget har ett fotbollsförflutet. Thomas Hansson till och med en av Sveriges bästa spelare i början av 80-talet när han tvärtlade av och började som skådespelare istället. Ja, mycket märkligt. Tillsammans med Christer Wihlborg och Ingemar Lindevall så var de tre som 17-åringar absolut det mest talangfulla i Sverige. Supertalanger skulle jag vilja säga. Jonas Thern spelar fult på mittfältet. Där har vi Bojan Djordjic. Också aktiv. Nu i engelska division 1. Det är lite synd att Bojan får den mest vältränade emot sig, Roland Nilsson. För det är Bojan som ska kunna göra någonting tillsammans med Zetterberg och Gary. Ja, det är bra försök.
matchens första hörna för All Stars. Här är Zetterberg, hörnläggare. Inåt skruvat kommer bollen, Gary Sundgren såklart. Där uppe, Gary Sundgren som har 30 A-landskamper och ett mål på sitt samvete. Mera All Stars, Bojan Djordjic. Jag kan tänka mig att Magnus Hedman är ganska nöjd tillsammans med Rolf Zetterlund. Bra start för All Star, ingen tvekan om det. Vi har garanterat ett antal övertända All Star-spelare i början här. Felpass av Patrik Andersson. Per Zetterberg snor bollen. Första skottet på mål, Matti Berenet. Lätt för Ravelli, Matti Berenet. Skådespelare, känd från TV. Men han har också spelat i Spårvägens division 1-lag. Ja, jag såg han också faktiskt. Han spelar i Akropolis var det. Jag tror det var division 3. Här har han bollen igen. Jag, men det är en ganska bra spelare. Men det är bra inledning på matchen så att vi inte får se typ spel mot ett mål bara, utan de kan stå upp på All Star här. Djupledsboll på Johnny Ekström som är offside. Det är också så, Hasse, att det är ju inte första gången 94-laget i farten. Det här är deras sjunde match tillsammans och de är hittills obesegrade. De har en oavgjord och det är mot Giffarna Sundsvall. En Sundsvalls kombination i övrigt, idel seger. Ja, och det är ju så här att tekniskt sett så kommer de ju kunna spela runt, och sen är det frågan om orken håller för All Star. Alltså det är inte säkert att det är någon dominans i början nu. Det har varit en väldigt jämn start. Fördel All Star. Till och med det. Fint kortpassningsspel. Gary Sundgren som är stöttepelaren i försvaret. Matti Berenet åker på en glidtackling. Ja, det är väl det som är intressant. Om någon kan reta upp Stefan Schwarz, så kan hon reta upp honom, så kan det bli en ganska tuff match. Det här är jag övertygad om. Schwarz som ju blev utvisad i den där dramatiska kvartsfinalen mot Rumänien. Ja, ligger under med 2-1 också. Vi spelar en man mindre och Andersson får avgöra. Då trodde jag att det var slut. Men det var det inte. Det var det inte. Här är en kille till som har glidtacklat förr, nämligen Pontus Kåmark. Och Patrik Ekvall. Kollegor på TV4-sporten. Jesper Blomqvist som kommit in jobbar också för fyran. Men det tar man inte någon hänsyn till. Han tappar bollen igen. Ja, det blir lite tillbaka. Helt säkert alltså. Men det är alltså lite för All Star, så är det ju att Gary blir ju den som ska få hålla ihop den här backlinjen så länge det går, va? Och Zetterberg och Bojan på mittfältet framförallt. Och Berenet är riktigt bra också. Glidtacklingen på Mr. Exclusive, Patrik Ekvall. Ingesson nickar undan. Blomqvist. Ganska vårdat passningsspel, men inte så högt tempo. Så skulle vi kunna sammanfatta inledningen. Djordjic. Fin passning, Johnny Ekström. Hörna. Johnny Brottom. Lär har gjort en träning förra året med Gårda BK i Göteborg. Men mycket mer än så blev det inte. Nej, tidigare tränad då av Micke Martinsson. Tidigare Vasalund och Djurgården i Gården. Men vi ser hopplöst för Tärn att hänga med Bojan när han sätter fart. Chanslöst. Nej, det ska han väl vara också. Ja, det ska han. Andra hörnan. Ravelli säker. Ravelli imponerar. Och frispark också. En väldigt inspirerad start av All Star. Pontus Kåmark med bollen, Ravelli i bild. Ja, vi kan ju direkt säga att Hedman Zetterlund har gjort ett bra jobb vad det gäller att i alla fall organisera dem defensivt. Och de är otroligt disciplinerade i överflyttningar och taktik. Sen får vi se om orken håller för den. Vi har alltså Thomas Hansson som högerback, Gary Sundgren. Just det, medlemmen
före detta Peder Pedda Erneroth som mittbackar och hockeyspelaren tidigare Brynäs AIK numera Basel, Niklas Anger. Ja, också, du ser att han har ju spelat förut, Hanna. Han har ju sett att han har spelat fotboll, stabil, solid, disciplinerad. Men det är också Pedda här som mittback vid sidan av Gary gör otroligt bra. Pedda med ett förflutet som pojklagsspelare i Djurgården. Ja, ja, det ses direkt här. Du bara följer honom med blicken så ser man hur väl han rör sig. Det där med sex, drugs and rock'n'roll, det gäller inte riktigt längre. Nej, den tiden är förbi. De håller sig i form för eventuella fotbollsmatcher. Jag ser Anger uppe bra också, bra position. Det var en tuff start för Ekvall och in med en annan artist. Brolin. Ja. Nämligen Cesar Vidal som kommer in istället för Patrik Ekvall. Johnny Fedel, en levande legend i Malmö. Ser ganska vältränad ut han också. Ja, han har ju inte jag. Blivit längre, men han är vältränad. Nu tog man fram de tunga pjäserna med Ingesson, Kenneth Andersson. Hörna för 94-laget, här är Tobias Jelskog. Patrik Ekvall, du bytte redan efter 8 minuter, orkar du inte mer eller? Tydligen tyckte inte tränarna det, men vi har sagt att vi ska byta runt så mycket som möjligt eftersom vi har en känsla av att vi behöver göra det. Vi är ju ganska många i laget och så att jag tyckte nog att det var helt rätt. Jag kom inte snett in i matchen också. Eftersom min arbetskamrat Koma satte sina dobbar här på min insida. Jag ska plocka ut dem snart. Det ska kännas som att spela fotboll. Ja, jag är lite hedrad i och för sig att han gick så hårt in i den här kampen. Det känns som att han gjorde det för han tyckte det fanns en anledning. Så här såg det ut efter hörnan. Volleyskott från Jonas Tern. Nu kommer Ledin in istället för Ekström. Och om Ekström tas ut, ja, han är klar på det. Då har vi ännu en hockeylirare på planen. Nämligen Per Ledin. Jon Ekström började annars, till skillnad från Ekvall, väldigt bra. Ja, absolut. Visar direkt att han, framförallt att Zetterberg har boll, att han tar löp hela tiden. Och fortfarande finns det speed i Ekström. Per Ledin, nybakad svensk mästare med Färjestad. Ingesson visar vighet när han tänger sig för att nå den bollen, men får den inte kvar innanför linjen. Zetterberg. Ola Svensson. Perfekt. Matti Berenet. Svensson. Som också är en väldigt duktig fotbollsspelare. Vi ser ju både att Idol Ola och Matti Berenet ser vi att de alltid sparkar. Fortfarande är aktiva. Tekniskt bra. Orken finns säkert också. Anders Lindbar. Det kommer att vara bra. Med den lätta kroppen så är det inga problem för honom. Det här laget spelade på Gotland mot en Visby-kombination förra sommaren. Och en av de spelare som var med i den matchen berättade för mig att Lindbar kunde ha gjort hur många mål han vill. Ja, jag tror det. Du ser ju att han verkar inte ha gått upp ett gram. Ja, ett gram kanske han har gått upp, men tekniken och kvickheten sitter. Hörnan mot Brolin. Schwarz med vänstern såklart. Brolin bröstar ner. Tärn på volley! Matchens vackraste anfall. Och en skön räddning av Johnny Fedel. Det är allsvensk klass på den räddningen. Han håller ju bollen. Absolut. Släpper ingen retur och det är ett bra skott av Tern också. Kvist
lite svårt med borrkontrollen. Schwarz. Oj, orkar han det här, K-mark? Tveksamt om K-mark orkar. Däremot ser vi att Limpar och Blomqvist är de som börjar ge problem för Starlaget här, för att nu ser det ut, känslan är liten och att 94 börjar ta över. Roland Nilsson vänder spel ut till Blomqvist. Som för några år sedan bara spelade i Djurgården. Farligt. Och Kenneth Andersson! Och det är Fedel, en grym räddning, Fedel. Och så Brolin! Jag sa ju det, Fedel, en levande legend. En ny allsvensk klass på den räddningen. Vi får se om vaden håller för Bodström, för han haltade på uppvärmningen. Ja, han har ju inte kunnat vara med och träna med laget, justitieministern. Också han med förflutet i AIK, precis som Gary Sundgren. Bodström har jag faktiskt spelat med. Han gjorde ganska många allsvenska matcher, Thomas. En slitvarg kan man säga. Hårt arbetande, glidtacklande mittfältare eller försvarsspelare. Spelade förra säsongen i Bo FF i division 5, tror jag att det var. Ja, då finns det ju fortfarande kondition. Nej, han började halta direkt. En rush och var det nog färdigt i den vaden, tror jag. Det ser inte bra ut. Nej. Det blir nog ett kort inhopp då för Bodström som kliver in i en offensiv position. Limpar, Schwarz, Blomqvist. Kenneth Andersson, väggspel med Blomqvist. Hinner Hansson med? Nej, Skådis Hansson hinner inte med. Blomqvist på bortre stolpen, där finns ingen. Dålig rensning, bollen på armen på Kenneth Andersson. Ja, det är Limpar Blomqvist som ger problemen här. Snabba. Och fortfarande finns det konditioner som är två herrarna. Och Kenneth Andersson i bild där, som hade det där luriga skottet som Fedel räddade förut. Spelade i fjol i Gårda BK just i Göteborg. Ja. Så de, många av de här har ju hållit igång alltså. Ja, jag undrar vad Fredrik Ljungberg tycker om matchöppningen här. Han såg lite fundersam ut. Limpar elegant på mark. Schwarz. Jocke Björklund. Ledin går in i ryggen på Jocke Björklund. Det var ju K-mark som var lite rädd för Ledin. Eller i alla fall hade respekt för. Det ska man ha respekt för Ledin. Ja, det var som vi trodde. Boströms val håller inte. Zetterberg, snett inåt bakåt, Ola Svensson. Aktuell läste jag någonstans för Vasa Lund, och det är hyfsat nivå. Så att, topplag. I division 1, va? Ja. Alltså serien under Superettan. Riktigt. Limpar skickar ut bollen för Jesper Blomqvist. Blomqvist inlägg hamnar hos Fedel, och då går vi ner och hör från bänken hur det är med Thomas Boström. Thomas, vaden, den höll inte. Nej, det gick direkt faktiskt. Jag visste att det var en stor chansning, men man måste ju prova i alla fall. Men det är högt direkt faktiskt. Muskelbristning är det samma. Bittert? Ja, det känns jättetråkigt. Jag är verkligen rädd för den här matchen. Men jag kan ju inte spela om jag... Det är friska spelare på bänken, det är ju bara så. Man kan ju inte göra som Dalin gjorde i VM i semifinalen mot Brasilien. Utan man kör för laget. Tack för din passning. Gick Blomqvist baksida också, så det är nog... Jesper får nog byta snart också. Ja, Dalin fick sig en känga där för att han spelade, enligt Boström i alla fall, halvskadad i semifinalen mot Brasilien. Det var mycket diskussioner om det. Men det där är väl ändå tränarnas ansvar, ja, är det inte det? Och du, alltså när du har en sån spelare, den formen han hade under VM, så är det klart du tar risken att gambla med när det gäller en sån fight som mot Brasilien. Två oförglömliga mål. Dalin mot Ryssland i gruppspelet. Om
här snygga nickmålen får stryka. Ja, han fixade ju dessutom, har jag för med straffen som Brolin gjorde mål på. Vi vann med, vi gjorde tre mål där. Stämmer. Ja, det stämmer nog att det var Dahlin som gjorde mål på straffen. Så att han var het. Men vi ser också Niklas Anger har total kontroll på Brolin. Det är Hansson som får slita mot Blomqvist där och Limpan, och det förstår jag. Ola Svensson. Ekvall in igen. Om det är bra eller dåliga nyheter för All-Star. Skadan var inte så allvarlig då som kommer. Nej, stark. En fin boll! Och sätter den ut till Ekström som tror att han har någon lagkamrat med, men det har han inte. Johnny Brottom. Vilken spännande karriär han har haft då. IFK Göteborg, Empoli, Bayern München, Cannes, Regina och vad sägs om Dynamo Dresden? Ja, det är helt osannolikt. Det är helt osannolikt alltså. Den karriären sen avslutar i Dynamo Dresden. Det är underbart. Men här skulle han ha avslutat. Ja, det är synd. Det är Zetterberg än en gång självklart. Det är Zetterberg som kan mata forwards med de här avgörande bollarna. Så jag skulle tro att de behåller Zetterberg på plan en timme spel. De vill undvika att byta honom. Det kan du inte klandra dem för. Nej. Och det tackar vi för också, för att som du var inne på tidigare, det är en av Sveriges bättre fotbollsspelare genom tiden. Absolut. Ja, men det som är bra så här långt är ju faktiskt att det är lite match av det här, va? Det är ju inte någon total pajasmatch som det ofta kan bli i de här tillställningarna. Det är hur jämnt som helst. Och Ingvarsson får blåsa i sin pipa ibland. Läggs inga fingrar emellan. En klack av Matti Berenet fram till Djordjic. Tänk om Bojan som hade gått på kraft där bara. Bojan som började väldigt pick och har försvunnit ur matchen ett tag. Tar igen sig lite grann. Påtagligt rund om magen, byter mot Håkan Mild. Ja, nu kommer en farlig spelare inför 94, och det är Håkan Mild som spelar så sent som förra året allsvensk fotboll. Ja, och var en av de bästa spelarna i allsvenskan. Ja, med Mild, Lindpar och Blomqvist på planen nu så kan det bli jobbigt. Men Niklas Anger fortsätter att hålla rent där ute på sin vänsterbacksplats. Han kanske valde fel sport. Ja, han är i och för sig. Han har fått en bra proffsklubb i Basel i hockey nu. Så. Nej, men han klarar sig väldigt bra som fotbollsspelare. Ja, de är disciplinerade fortfarande All-Star. Än en gång, vi får se länge orken håller liksom att hålla ihop laget i defensiven så bra som de gör. För att någon gång kommer flera av dem här att bli trötta under den här matchen. Riktigt trötta också. Ja, trots att matchtiden är utsatt bara till 2x30. Ja, men det talar lite för All-Star att det är kanske en del av dem ändå som Idol Ola och Matti Berinett kan nog klara den här timmen, det tror jag. Sen har vi de etablerade spelarna som också klarar. Så får man gå runt på resten. Bra defensivt jobb av Ekvall där. Berenet byts ut mot Olle Sarri. Som vinkar åt publiken. Ja, det är skönt. Det här är ett jättelyft för Sarri att bara komma in och spela på Stockholms stadion och mot bronslaget. Det är för alla de här jätteupplevelser. Sarri började ju annars i All-Star-laget som målvakt. Och det var lite hjälte där i början också. Tre träningsmatcher, tre förluster. Han hade det svettigt, Sarri, mot Brommapojkarnas juniorer. Ja, men han gjorde en hel del bra räddning. Jag är lite imponerad. Brolin. Precisionen i bollarna från Brolan är inte riktigt som förr. Nej, jag tror Brolin har märkt att det är chanslöst mot Anger. Så han har bytt nu med Jesper Blomqvist. Han har gått in centralt Brolin så han får lite mer boll. Att han känner sig lite svältfödd ute på kanten mot Anger. Ska vi höra lite grann nere från plan igen? Jag tror att det är Kenneth Andersson som är på gång. Jajamän, 0-0 efter drygt 20 minuter, Kenneth. Är du överraskad över motståndet? Nej, inte speciellt mycket. De är väldigt bra. De har syns att de har tränat ihop och de är taggade. Jag tror de har gett ganska mycket energi hittills. Jag hoppas på att vi har våran kvar. Eller rättare sagt, vi,
Vi har inte riktigt hunnit blivit varma ännu. Det tar lång tid att värma upp stela kroppar. Hur är det med flåset? Det kunde ha varit bättre. Fast grepp i handskarna hos Thomas Ravelli som rullar bollen runt midjan så där som han brukade göra i sina kraftsdagar. Han har full koll på den Ravelli. Djupledsboll för Blomqvist, före är Pedda Erneroth som passar lite snål till Fedel. Ja, det är knappt, ändå måste vi kreditera Pedda. Han har gjort det fantastiskt bra vid sidan om Gary Sundin. Han slutade ju som 15-åring redan. Ja, det är många år sedan. Och det är starkt att kunna ha bollkänslan kvar. Där har vi honom. Ända fram, Jeppe! Ända fram! Den. Just det. Under många år. Håkan Mild. Gary Sundin. Roland Nilsson. Som lätt skulle kunna spela allsvensk fotboll. Han tränar fortfarande med Gais. Ja, du ser, det finns inte ett gram fett på Roland Nilsson. Och sen även Kenneth Andersson. Skulle Kenneth sätta sig i träning så skulle han kunna klara kanske till och med allsvenskan. Någon match sådär. Inte spela fulla matcher men komma in och spela en halvtimme och så vidare. Ja, nu är Kenneth på väg in. Han hade ju en gyllene möjlighet att ge 94-na ledningen. Men Fedel har ju räddat All Stars i två tillfällen. Först på volleyskottet från Tern och sen friläget får vi nästan kalla det för Kenneth Andersson. Sarri, Björklund igen, Åmark, som ju hade våldsamma problem med sina knän i slutet av karriären, men som faktiskt har kört hela halvveken här. Ja, klarat det bra. Man märker lite nu på alla byten, som, vilket är förståeligt att man måste göra i All Star, att det börjar bli lite oorganiserat på grund av alla byten. Här har jag inläggsläge för Magnus Erlingmark. Väljer att dribbla istället, gör det bra. Vid bortre stolpen finns det folk. Det är Limpar som är där, men bollen når inte dit. Gary Sundgren står perfekt och tar hand om inlägget. Nickar undan. Och det är bråttom på gång. Släpp bollen. Nej. Offside. Spela. Det är synd. Släpper han bollen i honom Ekström helt ensam. Carl Martin Dahl, artist, såg vi i närbild. Det var han som stod offside och tog bort chansen för Johnny Ekström. Slog annars igenom i Fame Factory, Martin Dahl alltså, inte Ekström. Här är Limpar. Kolla på Limpan. Han gör det där perfekt. Bra gjort. Oj. Där Håkan Mild kostar gult. Den ska definitivt kosta gult. På Bojan Djordjic. Det får han också. Hur gick det med Bojan? Han har riktigt ont och är inte glad.
Där kommer lite sydländskt temperament också ifrån Djordjic. Ja, jag väntar bara tills någon ska fälla Schwarz. Det blir några andra varianter tillbaka från Stefan. Då kan det bli riktigt hett. Du, det är inte kul att komma tillbaka till The Championship. Nej, det är ingen bra i Djordjic fall. Och säga att hör du, jag bröt fotleden här i en Vi spelar en liten uppvisningsmatch här mot bronsmedaljörerna på 94. Så nu kan jag inte träna på en månad. Där borde Ingvarsson ha avvaktat. På väg att bli ett jätteläge. Här bak idag. 28 minuter spelade snart. 0-0. Defensiv fotboll, eller? Nej, absolut inte. Jag är väldigt överraskad över All Star. Klarar de halvleken här? Och det menar ingenting som säger någonting annat. För halvleken har varit igen. Så det är ytterligt imponerande. Ingvarsson vill backa muren. Bojan Djordjic är förbannad efter mildkapningen. Per Zetterberg står där också. Och applåderna gäller Douglas Leon, mer känd som Doggy Doggelito. Men det är en boll med snö på ifrån Zetterberg, tyvärr. 6 mål på 30 landskamper leder för Zetterberg. Och nu är Doggy inne i spel. Han får de sista 2 minuterna i halvleken här. Nu börjar han springa och markera direkt. Han har lite svårt med positionerna på mittfält. Ja, det är bra. Nu går han loss från Limpar där. Jag tror ingen idé att han försöker följa Limpar. Doggy får bollen bakom sig tyvärr. Det var intressant om han har fått göra en rush här, ja, ner mot hörnflaggan. Hade Zetterberg haft lite bättre pression i den passningen så hade han kunnat fått en chans. Vi går in och köttar direkt i helt tvärtom. Det är på Schwarz också, för det kanske kan hetta till det. Per Ledin satte färg på hockeyslutspelet på alla möjliga och omöjliga sätt. Kenneth Andersson slackar bollen fram till Magnus Erlingmark. Milt springer efter bollen. Fantastiskt bra täckt av Thomas Hansson och läsade in bakom mittbackarna. Är du lite imponerad av backlinjen, ja, i Allstars? Jag är ytterligt imponerad av backlinjen, det måste jag säga. 0-0 första halvlek, fantastiskt. En seger för kändislaget får man säga, en halv seger i alla fall. 0-0 i paus. Ola, varsågod, ta över. Ja, härligt, tack. 30 minuter nostalgitripp, va? Eller hur? Inga mål, men mycket kul att titta på och att snacka om. Och vi gör det strax med vår spelande expert Pontus Kåmark. Strax får vi veta hur det verkligen är där ute på planen. Häng med oss i paus.